Antikkurs för vilsna hjärtan av Åsa Hallengård. 7 personer anmäler sig till en omtalad antikkurs. Alla har sina egna problem att kämpa med. För ett par blir kursen ett sista desperat försök att hitta fram till varandra. I berättelsen flätas kursdeltagarnas öden dramatiskt in i varandra och samspelet mellan dem utvecklas till en helande kraft som blommar ut under kursen. En hjärtevärmande och spännande berättelse bland antikviteter i Landskrona miljö. En riktig feel good.